I vår familj så umgås vi väldigt mycket. Vi träffas några gånger i veckan, oftast hemma hos oss. Mina föräldrar bor en bit bort, men vi åker även till dem och de kommer hit. Jag har 2 syskon med familjer. Vi har gemensamt 6 barn, där några av de äldsta barnen har egna barn. Så att vi samlas ofta kring mat. Vi lagar mycket mat, vi spelar spel, vi spelar mycket kort, vi promenerar. Har alltid varit mycket i naturen. Mina föräldrar bor på landet, när det är till hav, när det är till sjö. Och det ser man nu även på mina barn och på våra barn när de är äldre, att de också är mycket ute i skogen, att det är någonting som alltid har funnits med. Johanna heter jag. Jag är mamma. Jag är gift. Jag arbetar med unga människor som står långt ifrån arbetsmarknaden. Jag har fött 2 av våra barn. Vi har en dotter på 22 och en son på 24. Och min man som jag hade sedan tidigare 3 vuxna barn som är mellan 27 och 31. Och vi är tillsammans familjehem till en kille på 9 år. Och vi har ytterligare en ungdom boende hos oss som vi ser som våra familjemedlem. En kille som är 22. Jag heter Fatima Hassan och jobbar i Uddevalla kommun som kursledare eller föräldrautbildare. Så jag har 4 barn tätt, man säger så. I mitt hemland är det vanligt. När jag var ny här i Sverige så jag tänkte att jag har kommit till ett land där det finns demokrati som jag har tolkat lite fel. Så får man ju fel information med landsmannen. Till exempel att han säger att det här är kvinnans land, det här är barns land. Det här är barnen som bestämmer. Om du inte gör någonting så det är sociala som kommer att ta över. Jag tänkte att barnen kommer att ta över min roll. Jag kommer inte vara en förälder som jag har varit i mitt hemland. Eller en förälder som jag är nu. Jag förstod att föräldrarollen ingen kommer att ta. Barn i svenska familjer bestämmer inte. De har en möjlighet att påverka familjens liv och val. Men sen får de också tydliga gränser vad som är okej och vad som är möjligt och vad som man kan tillgodose. Men alla i en familj ska ju tillsammans må bra. Jag heter Maria Arvidsson och jobbar på förskolan Lustträdgården som förskollärare och rektor. Barnens relation till förskolans personal är att vi är ett komplement till familjen. Vi ska inte gå in som ställföreträdande föräldrar utan vi är professionellt utbildad personal som ska ge barnen en trygghet och en innehållsrik vistelsetid då de är på förskolan tillsammans med oss pedagoger. Stora delen för mig som förälder är att det är fritid som gör det möjligt för mig att jobba oregelbundna tider och ändå veta att det finns barnomsorg och att barnen har det bra. Hållet jag är narkosläkare. Jag bor i ett hus tillsammans med min fru och 2 barn som är 6 och 9 år gamla. 4 hönor och en katt. För det gäller ansvarsbiten hemma med barnen så är det lite besvärligt för oss vad det gäller arbetssituationen. För vi jobbar oregelbundna tider båda 2 så att det är väldigt mycket vecka för vecka vem som hämtar och lämnar på skolan eller vem som lägger barnen och så. För vi är nästan alltid någon av oss borta från hemmet och jobbar. Men en vanlig vecka är det min fru som lämnar barnen på skolan på morgonen och sen så hämtar jag dem efter jobbet för jag slutar lite tidigare. Typiskt svenska föräldrar är man lyssnar in sina barn och utifrån deras behov och de behov man tolkar lever man sitt liv tillsammans. Ja, sedan några år tillbaka är det inte lagligt i Sverige att använda hot och våld gentemot sina barn. Man kan ställa krav och man kan ha förväntningar på sina barn men att det aldrig går över i en fysisk handling. Dialogen är den viktiga, att man diskuterar barnen vad det är för verkan och vilka behov man har och utifrån det arbetar sig fram till hur vi är gentemot varandra för att inte behöva använda fysiskt våld och hot. Pappaledigheten är ganska olika.
pratar om första eller andra barnet. Med första barnet upplevde jag att det tog all tid jag hade att bara mata och byta blöjor och se till att han var nöjd. Men pappaledigheten med andra barnet sen när jag hade lite vana, då var det mer att man försökte vara ute och åka på utflykter och umgås med det äldre barnet också. Då blev bebisen mer den som kom vid sidan av. Det var egentligen från början när vi förstod att vi väntade barn, så bestämde min fru och jag att vi försöker att dela ungefär lika på föräldraledigheten. Så då har jag varit, först har min fru varit hemma ett halvår ungefär, och sen har jag varit hemma ett halvår till innan barnen har börjat på förskolan. Vår ekonomi, vi har levt ihop i, nu vågar jag inte säga hur många år, 17 år kanske, och egentligen testat alla former av ekonomi tillsammans under den tiden. Så vi började med att ha helt delade ekonomier med varsitt konto där vi bara delade i gemensamma utgifter lika, och har egentligen nu gått över till att vi har ett gemensamt konto där bådas löner går in, och sen så betalar vi alla räkningar och sköter allting med den gemensamma poolen med pengar. Vi brukar komma hemifrån jobbet vid 5-tiden ungefär och hämta barnen, och då är det oftast någon aktivitet. De går i brottning och gymnastik, så det är ofta någonting som händer på kvällen för barnen, och då brukar det vara någon av oss föräldrar som följer med barnen på det, och den andra föräldern lagar mat, och sen efter aktiviteterna så äter vi. Jag tror att mycket av det, när man jobbar heltid, båda vuxna i en familj, så är det svårt att få det att gå runt utan att man jobbar hemma båda två också med att sköta hushållet och de sysslorna som behöver göras för att hemmet ska fungera.